var det riktigt? Försöker komma ett hår till Kina. Va? Jorden är ju ett klot, så om jag gräver tillräckligt djupt kommer jag att komma till andra sidan till Kina. Ett ögonblick. Är du riktigt säker på att det är Kina som kommer emot dig? Vi skulle kunna undersöka vad som finns på riktigt på där på andra sidan. Det skulle vi undersöka. Om vi till exempel står här på jordklotet så kan vi hitta den allra mest avlägsna punkten från oss genom att gå och färdas rakt igenom jordens mitt, så här. Den punkten som finns här på andra sidan av klotet kallas antipod. Antipod? Jo, antipod. Alltså punkten som finns på andra sidan av en sfär eller ett klot. Ta reda på var ditt hemlands eller din hemstads antipoda punkt är. Räkna med koordinater eller så kan du använda dig av en webbsida. Visste du att 70% av jordens yta är täckt av hav? Det är alltså ganska sannolikt att den antipoda punkten ligger mitt i havet. Så kan jag simma när jag kommer fram till andra sidan? Kan hända. Ta reda på hur den kulturen är i din antipod. Hur den mat äter man, hur ser kläderna ut och vilka musik lyssnar du på. Ifall din antipod är i havet kan du leta upp den närmaste kontinenten och undersöka kulturen där. Månne det skiljer sig från vår kultur? Om du vill kan du dela dina forskningsresultat också åt andra via Instagram. Du kan be om hjälp av dina föräldrar. Vi ses!